Tredje två noll nio. Eller i matte 2, 31, 46. Patrik är 2,1 meter lång och en bra basketspelare. En gatlykta 10 meter bort ger en 4,2 meter lång skugga av Patrik. Hur hög är lyktan? Så den här behöver vi x där egentligen. Jag ska kanske göra så. Den här är 14,2, ser vi. Och det här är meter, allting är här är meter. Och den här vet vi inte. Och det finns en liten då som är Patrik som är 2,1 och 4,2 meter. Så vi skulle räkna lyktan. Om de är likformiga, därför att den här och den här är likadana. De delar samma. Den här. Aha, ni ser inte det. Kanske gul. Så ni ser det. Där. De delar likadan. Där också. Och där också. Och båda är. Båda har. Rita har ju. Båda har 90 grader där. Där. Här är 90 grader också. Jo, då är de likformiga. Och sedan. X dividerar med 2,1. Och det här är bara räkna. Jag började med det stora, så 14,2 dividerar med 4,2. Multiplicerar med 2,1. 2,1. Så har jag X är lika med 14,2 multiplicerar med 2,1 dividerar med 4,2 är samma sak som 2,2 gånger 2,1. Så att den här blir 1. Så har jag x 7,1 meter. Och det lagom väl. Våra lyktor är ungefär 7,1 meter.